Nej, där ska ju sitta där. Då är det så här om det ska bli om försök. Kom igen, Johanne. Ja. Kruta på lite grann då. Sträck på dig, dra klart. Kom igen. Kom igen. Det ska du ha nu. Kom igen. Kom igen nu då. Kör i. Tryck här! Ja, men ska sitta där med tiden. Oh! Kom igen, Johanne! Tack, kom igen, Johanne! Ja! Ja, kom igen! Kom igen! Johannes Solberg, han har ju typ 102-105. Och den som sen står i bur är Per Mikael Börgis. Vaj, baba! Nu kör vi! Ja, det är rätt hårt här i kraft 47 här.